Mm. Går jag ut i Hammarby? Ja, det är en jävla massa prylar. Ja. En bar var nästan idag. Mm. Stora väskan. Men det är underbart vi gillar det. Ja, det ska vi se. Fan vad fint. Ja, it's a beautiful day for a ball game. Underbart. Men det var ju så mycket vi skulle behålla folk några lite, alltså två säsonger till. Det var ju förra måste också. Nej. Du var inte långt borta när du ringde. Nej. Men det är första gången jag är i Hammarby höjden. Ja. Kan man fråga vad fotbollsmannen låter? Ja. Ja. Puff för gäng. Då var det Östermalms coach som stod och typ, nu går vi till 4-3-3 grabbar. Ja. Mm. Ja, men vad han som de tog bak. De tog bak. Så gjorde vi 3. Då drog de ner på 5-4. Vi damlade under med ett mål tror jag. Och så skulle, då skulle de gå framåt då gjorde vi två snabba. Och då gick de tillbaka. Just det. Men var det inte att de reducerade det sen? Nej, vi bara... Men var det någon av er spelare sa han till stil med i alla fall? Så där skulle aldrig de ha gjort. Ja, det är det då. Ja, en liten eller någonting retererar han till det. Nej, därför är jag faktiskt sus. Är det här genrättet inför serien? Jag tror det, va? Ja. Men det blir någon... Vem hade du velat bli då? Ja, kanske. Vad blir du Inzaghi? Steve Bruce eller Gary Pallister. Ah, ja. Och jag tror att jag inte jobbar hem. Ja. Ah. Ah. Och Emil. Klockan är 15.51. Här kommer tröjorna. Ja, ah, där är tröjorna. Härligt. Jävlar, nu kan vi faktiskt spela match. Imponerande. Perfekt. Ja. Nu senast eller? Ja. Varför var du stressad? Ja, jag hoppas att det var inom säsongen som satt i spöken liksom. Ja. Men, ja. Det kändes precis som man skapat tid, då börjar man stressa. Så var det jävligt skönt. Så ut som vanligt, ute i god tid här. Så att det är som motståndarna väldigt organiserade. Vad står du där bakom, Björn? Det är lite vild och guddad sådär. Jag är lite frusen av mig. Ja. Stör din. Nej, det är lite sen med grejerna, men... Nej, men vadå? Klockan är bara 15.54. De har ju tid att värma. 15 ligger uppe i. Ja. Shit, skölden han miss. Vill hem, hem! Bra, härligt Jonas. Bra snack, snack! Det är lugnt. Max! Kom igen, lite! Bra mål! Lite! Hur är det fatt? Säsongen spolierad? Nej. Nej. Det var det. Nej, men jag tror det borde gå över. Jag fick inte över så fort som jag ville. Det verkar inget bra. Hur är känslan där ute annars? Nej, det här ska vi ta. Ja. Ja, jag hoppas att det är en lägg. Ja, det var ingen blivning. Lite mer killebana. Jag tycker vi har mycket bättre snacks idag än förra gången. Ja, men i början när man kollade lite på Axelkram, då hörde man i början var det lite. Ja, sen när jag kom upp på slutet så sa vi ingenting. Nej. Det är ett avval. Det är dem!
Kalle. Kan du förklara det? Du som känner honom. Nej, men det sa han igen. Ganska... Okej, nu ligger vi under med 1-0. Men vad tippar du, Danny? Slutresultat 5-1 till Sus. Ja. Yep. Komma. Vi får väl se. Jag tror det också på något sånt. 1-5 då alltså, eller? Ja, så vi är 5 raka. Ja, det är bra. Då drar vi linan då. Bra, Krille! Bra, Anders! Emil. Vem gör det? Ett dubbelbyte här. Kommelmang är ut. Ettan Russell in. Hoppas det ska förändra matchbilden lite grann. Det är bra! Bra FP! Byte Kalle, gubbar! Byte Kalle! Ja. Du försökte det inte. Va? Du försökte det. Ja, då gör det jävligt om. Kalle! Jag trodde du fick en lårkaka här idag. Ja, du ramlade liksom. Byta ytterback sen! Kom med! Beredd med att byta ytterback. Kom med, jag behöver byta! Ja. Det är bra. Det är bra. Kom igen. Vem behöver byta? Max, men det här anfallet kanske ska avvärjas först. Bra, David! Ställ om det! Salter, gå ner på backen då! Mange! Håll i, Janne, håll i! Jag tycker inte jag har haft dina spred inomhus, jag tycker inte jag har varit på uppvärmningen liksom. Du tycker du har haft dina spred inomhus? Nej, jag tycker inte jag. Det är bra kämpat. Håll i, håll i, Janne! Kom nu! Till dem! Hände det något smakt eller? Nej, det var superbra. Jesper, jag tog ju över spelet. Det är bra spel för att byta. Ja. 0-1 underläge i första halvlek. För de har ingen pass alls, så spelar så här. Så ni kan gå liksom, det blir för konstigt. Det är vägg där. Till exempel när du gick ner och hämtade, jag ställde upp för vägg. Ja, riktigt bra. Ja, då är det precis. Hörna. Uff. Bra läge. Russell har precis nickat in 1-1. Vad vore vi utan Russell? Ingenting. Fan, han lirar ju min tröja. Nummer 9. Nej, det gillar jag inte. Fan. Bra jobb! Akta, han kommer tillbaka! Bra där, Davas. Han liksom ställde lite... Han ställde upp sig så konstigt. Han sista är bak! Fyra bak, förra gången sen 5 bak. Det är 11 bak. Det här ska vi faktiskt. Det är torsk alltså.